Jaha, så det ska chillas lite skumpa helgen. Fräscht. Säg så den här sköningen då. Alltså den här, den kan göra allt. Syra isterband, tjäna smör. Röta din egen biogas. Nice. Åh nej, jag var kokare. Ja men det bäcknar vi här borta, knata med här. Vi levererar, vi installerar, vi fraktar bort, kan jag ingen lallish. Lallish. Vet du vad det betyder? Nej. Kanske har någonting med garantin att göra.